Vi är nu framme i Jerusalem. På fastlagssöndagen så sjöng vi ju Se vi går upp till Jerusalem. Och så följde fastetiden som gick över i passionstiden och så stilla veckan som slutar i Getsemane och på Golgata. Nu har fastlagsriset slagit ut och magnolian här på Östrabo blommar. På björkarna så anar vi de små gulgröna musöronen. I naturen så ser vi vetekornets lag genom död till liv. I påsk så blir detta till tro och hopp på att livet är starkare än döden. Att ljuset bryter mörkret. Och när vi i påskdagsmorgonens gryning sjunger Livet vann, dess namn är Jesus, är det en tro som bär i den vanliga vardagen. Hur mörk en situation än är, så finns det ett ljus som väntar. Det är det märkliga med livet, att det ständigt vill förnyas och fortsätta att leva. Så jag önskar dig därför en riktigt glad påsk.